62-62 eller 62-89 strålningen ifrån en antenn på en mobiltelefonmast. Beskriv funktionen. Så har vi y är lika med c dividerat med x upphöjt till 2. Okej. Där x är avståndet till masten och c är en konstant. Mätningar visar att tillåtet gränsvärde för strålningen uppnås vid avståndet 3 meter från antennen. Hur stor andel av gränsvärdet uppnås 10 meter från antennen? Vi ska räkna först när det är x är 3. Så har vi y är lika med c dividerat med 3 upphöjt till 2. Så har vi y är lika med c dividerat med 9. När det x är lika med 10, alltså 10 meter, så har vi y är lika med c dividerat med 10 upphöjt till 2. Så har vi c dividerat med 100. Och då pratar vi om hur stor andel av gränsvärdet uppnås 10 meter från antennen. Så om vi tänker på den här som är hela då. Om vi tänker på den här som är hela. Och det här är delen då. Vi pratar om. Därför att tillåtet gränsvärdet. Alltså den tillåtet när det är 3 upphöjt till 2. Så delen av det hela. Så om vi pratar om andelen då. Så har vi delen. Alltså c av 100. Dividerat med c av 9. Alltså hela. Så har vi c genom 100. Multiplicera med. Om vi byter platsen på dem. Så har vi 9. Genom c. Så har vi den blir 1. Så har vi 9 hundradelar. Eller 9%.